Welcome to lesson 4 in English. Välkommen till lektion nummer 4 i engelska. Siffror. Numbers. 0, 0. 1 or 1, 1. 2, 2. 3, 3. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. 10, 10. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. 21 eller 21, 21. 22, 22. 23, 23. 24, 24. 25, 25. 26, 26. 27, 27. 28, 28. 29, 29, 29. 30, 30. 31, 11, 31. Och det blir detsamma som 20. 40, 40. 50, 50. 60, 60. 70, 70. 80, 80. 90, 90. 100, 100. 1000, 1000. 1 million, 1 million. 1 billion, 1 billion. 1 milliard, 1 milliard. 1sta är first. 2nda, second. 3rd, third. 4th, fourth. 5th, fifth. 6th, sixth. 7th, seventh. 8th, eighth. 9th, ninth. 10th, tenth. 11th, eleventh. 12th, twelfth. 13th, thirteenth. 14th, fourteenth. 15th, fifteenth. 16th, sixteenth. 17th, seventeenth. 18th, eighteenth. 19th, nineteenth. 20th, twentieth. 21st, 21sta. 35th, 35th, och så vidare. Tider, time. Tid eller klocka. Time or hour. Vad är klocka? What time is it? Klockan är ett. It is 1 o'clock. Det är 2. It's 2 o'clock. Klockan är 6. It's 6 o'clock. På morgon vi säger AM. Och det är från 0 midnight to 12 på middagen. Eftermiddag eller kväll, det är PM. Det är 12 middagen till 6 på eftermiddag. Och PM även för 6, mellan 6 till midnight. Det är PM.
It is 6 in the morning. It's 6 a.m. It's 3 in the afternoon. It's 3 p.m. It's 8 in the night. It's 8 p.m. 3:15. 3:15. 4:15. 3:45. 2:15. 2:15. 2:15 in the morning. 2:15 a.m. 1:25. It's 1:25. 1:30. 1:30. 4:30. 4:30. 10:01. 12:50. 5:45. 4:45. 4:45. 3:45. 10:04. 3:50. 5:24. 3:55. 2:15. 1:45. 1:15. 1:15. 2:10. 2:10. 2:03. 2:50. 6:05 in the night. 6:05 p.m. Och du kan se på svenska på högersidan. What day is it today? Vad är det för dag idag? Idag är, today is. Vad är det för dag imorgon? What day is it tomorrow? Imorgon är söndag. Tomorrow is Saturday. Sunday. Tomorrow is lördag. Imorgon är lördag. Tomorrow is Saturday. Imorgon är söndag. Tomorrow is Sunday. Jag dansar inte nu på lördag. I am not dancing on Saturday. Refer to particular Saturday. Jag pluggar inte på lördagar. I don't study on Saturdays. Min pappa jobbar på tisdagar. My father works on Tuesdays. Jag pluggar inte på söndagar. I do not study, I am not studying on Sunday. Här, I don't study on Saturdays. Jag pluggar inte på söndagar. Och det är samma sak. Men här, continuous form. I am not studying on Sunday. Here is Saturdays, it's plural. Here is singular, but I am not. It is continuous. Jag går till kyrka på söndagar. I go to the church on Sundays. Vilken datum är det idag? What is today's date? Or which day is it today? Det är 8 januari. It's January 8th. Det är 1 januari. It is January 1st. 5 maj. May 5th. 3 februari. February 3rd. 25 december. December 25th. Idag 6 april. Today is April 6th. Idag 15 februari. Today is February 15th. In Swedish we use days followed by month, and years.
But in English, we use month, day, and year. De shugo hundra shugo. It's 2020. It is all 2000 shugo. Thank you for watching. See you on the next tutorial.